Masken eller Maskmannen har genom åren figurerat på olika sätt i ett antal olika utredningar gällande grova våldsbrott och i minstone 5 olika mordärenden. I dessa ärenden har han figurerat både som vittne och annan. Den 25 november 2014 mördas Ellie Messo med ett flertal skott från en automatkarbin då han anlände till sin bostadsadress på Turebergs allé i Sollentuna i sin bil. 6 personer åtalas misstänkta för inblandningen i målet med dödsskjutningen av den 32-åriga mannen i en svart Audi RS6. 25 kulor avlossades från ett automatvapen, en Kalashnikov AK47. När polisen kom till platsen satt offret kvar på förarsätet med säkerhetsbältet fastspänt. Efter mordet hoppade skytten iskallt in i en falskskyltad Mercedes AMG. Enligt ett vittne var det en promenerande man som riktade automatvapnen mot den svarta Audin och tryckte av skottsalvan. Samtidigt rullade det en vit eller silverfärgad Mercedes i sakta bredvid. 25 kulor gick igenom den svarta Audins ena sida, plåt och fönster. Efter mordet visade skytten på iskyla och gick lugnt in i Mercedesen enligt vittnen. Ellie Messo var enligt polisen en yrkeskriminell person som tillsammans med Masken hade olika affärer med personer som genererade pengar. En sådan person var Hamid som tillsammans med Ellie Messo hade bilaffärer med en person vid namn Mikael Arbinge. Arbinge, som var en stor fastighetsägare och förmögen, förmåddes av Hamid och Messo att importera dyra bilar från Tyskland för att sälja dessa med vinst i Sverige, men inga pengar redovisades till honom. Den 51-åriga fastighetsägaren och mångmiljonären hittades skjuten i baksätet på sin bil den 29 mars 2014 intill ett koloniområde på norra Djurgården i Stockholm. Han ägde vid sin död 418 hyreslägenheter. Senaste deklarerade kapitalinkomster låg på omkring 80 miljoner kronor. En misstänkt för detta mord var under en period Hamid. Hamid hittades skjuten till döds tillsammans med sin flickvän i ett parkeringsgarage vid sin bostad i Axelsberg den 13 september 2014. Ingen misstänkt har kunnat identifieras. Utredningen om mordet på Ellie Messo visade att han och Masken stod varandra mycket nära. De hade dagliga kontakter och sms ringde till varandra flera gånger om dagen. Under en period så hyrde Masken Ellies lägenhet i Sollentuna då denna bodde i en lägenhet på Östermalm och Masken var fortfarande skriven i Ellies lägenhet vid tillfället för mordet. Masken tog mordet mycket hårt och uppgifter i utredningen gör gällande att han vid något tillfälle även hade övernattat på Ellies grav. Masken har även tatuerat in Rest in Peace Messo på sin högra underarm. Utredningen angående mordet fortgick och sammanlagt 7 personer åtalades för olika grad av inblandning i mordet på Ellie, där Gille och Mohammed var 2 som åtalades för att ha utfört själva mordet. I utredningen delgavs även en person vid namn Y misstanke om medhjälp, men åtalades aldrig. Y var kamrat med Ellie och hade regelbunden kontakt med honom. Men han var även bekant med Gille och Mohammed. Dessa 3 personer hade ett möte kvällen innan mordet där misstanke uppstod att Y lämnat uppgifter om Ellies bostadsadress etc. till Gille och Mohammed. Den 22 april 2016 beordras polispatruller till en adress i Järfälla med anledning av att allmänhet sett en maskerad person i en parkerad bil på adressen. Då polis anländer försöker personen köra från platsen och en kortare jakt påbörjas som avslutas i att den flyende personen kraschar in i en rondell. I fordonet anträffas Masken, maskerad med en gummimask, samt att i bilen anträffas jaktgevär med kikarsikte. I närheten av den adress där Masken stått parkerad bor Y. Vid husrannsakan i Maskens bostad i Barkarby anträffas en större mängd vapen i olika innertak i trapphuset. Bland dessa vapen anträffas även anteckningar om Gilles bostadsadress, barn etc. Uppgifterna ser ut att komma från förundersökningsprotokollet avseende mordet på Ellie.
Den 31 oktober 2016 dömdes Masken av Svea hovrätt för bland annat grovt vapenbrott till fängelse i 2 år och 6 månader. Han frigavs villkorligt från straffen den 6 januari 2018 med en återstående strafftid om 10 månader. Masken har senare, på nytt, under prövotid återfallit i likartad brottslighet. Han fälls då av tingsrätten och sedan i hovrätten, för de har kommit fram till att det är klarlagt att Masken har innehaft en laddad revolver och en automatkarbin med 2 tillhörande magasin. Han fälls då för grovt vapenbrott och får då ett fängelsestraff på 2 år och 6 månader av hovrätten. Chad, den utpekade ledaren för gänget HSL Headshot-ligan, mördades den 5 juni 2018 i Barkarby, och efter några veckor hade polisen en relativt god bild av händelseförloppet. Men det var en bild som grundade sig på underrättelser då tystnadskulturen varit total och ärendet stod still. I april 2019 blir polisen kontaktad av en släkting till Chad som meddelar att han vill ha ett nytt förhör då han har mer info att lämna. Vid det nya förhöret 19 april 2019 berättade personen att han har pratat med Chads kompisar och att han då fått veta vad som hänt. Personen berättar att det är 3 grupperingar som har gått ihop och tillsammans samlat in 1,5 miljoner kronor för att få Chad mördad. En gruppering som leds av Gringo, Rissner-nätverket. Den andra grupperingen kopplas till en musikgrupp i Tensta. Den tredje grupperingens namn eller deltagare är inte känd för personen. Hur gick mordet till? I förhöret framför personen följande tillvägagångssätt för mordet på Chad. Personen U tar uppdraget att planera mordet. U bor i Barkarby, alldeles i närheten där Chad blev mördad. U meddelar en adress till Kurdiska räven. Kurdiska räven kontaktar i sin tur Chad och ger honom direktiv att åka till adressen, och därefter meddelar Kurdiska räven till U att Chad är på plats. U meddelar då Masken att Chad är på plats, varpå Masken ger chauffören Mahmoud order om att åka fram och stanna bredvid Chads bil. När bilen stannar skjuter Masken ihjäl Chad. U befann sig inte i Sverige när mordet begicks och han var i Turkiet när mordet skedde. Personen är övertygad om att Kurdiska räven var medveten om att Chad skulle bli mördad. Värt att poängtera om denna anklagelse är att Kurdiska räven är Chads kusin, så de är alltså släkt. Personen berättar att all kommunikation skedde på krypterade chattar som polisen inte kunde avlyssna. Undersökningsledaren bekräftar att en enkrotelefon påträffades i Chads bil på brottsplatsen. Mahmoud, som uppges vara föraren vid mordet och flykten, mördades i Malmö vid Nydalatorget den 3 juli 2018. Enligt uppgifter, trots att Masken inte ska vara knuten till något specifikt nätverk, ska alla vara rädda för honom. Han har även kallats för Maskmannen då han använder sig av flera masker när han gör brott. En mask såg ut som en gammal gubbe och en annan mask såg ut som en afrikan. Maskerna är väldigt påkostade och dyra. I åtalet mot försvarsadvokaterna Kungen och Prinsen framkommer det i encrochattar att kungen misstänks för sin inblandning i mordplaner bland flera nätverk att mörda Masken, folk från nätverket Botkyrka samt Chads bror, den dömda dubbelmördaren Lanko, tillsammans med andra från HSL och dödspatrullen som var väldigt nära Chad, misstänks för att samla ihop pengar för att få Masken dödad.